12.31, Felicia förenklar 7. Multiplicerar med 9 subtraherar med z och 7 till 2 i parentes dividerat med 21 är därmed 7z är lika med 3 är därmed z. Och är osäker om på om det blev rätt. Pröva om högerled är lika med v, vänsterled för z är lika med 0. Så vi provar. Z är lika med 0. Så har vi vänsterled. Vänsterled först. 7 multiplicerar med 9, separerar med 0 och 7 till 2, dividerar med 21. Därmed 7 multiplicerar med 0. Är lika med. Nej. Ja, är lika med. 7 gånger 9 är 63. Dividerat med 21. Vad blir det? 63. Dividerat med 21. 3. Och högerled är 3 är därav med 0. Är lika med 0. Är 3. Aj, aj, aj. Vänsterled är lika med höger led. Så vi provar när z är lika med 1. Då har vi 7 sutra här. Add multiplicerar med 9 sutra här med 1 och 7 till 2 i parentes. Och sen dividerar med 21 och där är med 7 multiplicerar med 1. Det här är vår vänsterled. Jag glömde att berätta. Och här har vi 7 multiplicerat med 8. Den här blir 8. Dividerat med 21. Och där med 7 är det 28. Så har vi. Vi kanske kan fortsätta än så länge här. 4 multiplicerat med 2. Och det här är 7 multiplicerat med 4. Och det är 28. Så fick jag 2. Högerled är 3 adderar med 1 är lika med 4. Den var inte lika. Så vänsterled är inte lika med högerled den här gången. Nej, det var inte det. Det här är okej, men inte här. Så det betyder det inte rätt. Ska vi se om det var om vi kan förenkla själva. Så har vi. Vi kan ta en annan. 7. Sen vi har 9. Multiplicerar med 9. Separerar med z och 7 till 2. Dividerar med. I parentes. 21. Och där med 7z. Om vi kan ha 7 där. Och sen det här är omvända kvadreringsregeln. Så har vi 3. Och där med z. Och sen 3. Suttar här med z. Gemensam faktor här har vi 7 och sen 3 adderar med z. Den blir 1, hela den där, och den blir 1. Så har vi 3 dividerar med z. Det är den som är rätt svar när man förenklar det här uttrycket då.